Tja, det är Sebbe och jag är här för att bjuda på Max Smash. Och det är första avsnittet jag kör här. Jag har kört det för. Det är första avsnittet jag kör här. Jag har kört det för. Jag och Victor har också kört lite. Ja, det är jävligt roligt. Jag sitter just nu i lobbyn. Eller står, springer i lobbyn. Om 3 sekunder börjar. Och man ska slå ut folk med sitt svärd och skjuta dem. Pilarna är skitbra. Ja. Och sen, ni ser där till höger listan om vilka som går vidare och håller på. Och så, man får 1 poäng för varje kill och man förlorar 1 för varje gång man dör. Upp. Nu känner jag mig riktigt pro här. Jag har inte kört upp jättelänge. Jag har inte kört PvP jättelänge överhuvudtaget. Så, vi får se hur det går. Ja, han har man ner. Nej, du tar mig inte. Ja. Om man använder den här gången så flyger man. Desto fler levlar man har, det ser ni, ja, där nere. Desto mer procent har man, desto mer procent har man, desto mer, desto längre flyger man när någon slår en, bara en gång liksom. Ah, dör då, tack. Som ni ser där på sidan har jag 0 poäng nu, för jag dog en gång och jag slog ut en snubbe. Alla är gula, det är för att Pikachu-kittet som man blir gul av är gratis. Ah, ja, ni ser, jag flyger upp lite när jag högerklickar på den. Det är, jag är väldigt ovan vid kontrollerna och liksom styra med den här överhuvudtaget. Åh jävlar, det här är asbra. Med Iron Armor så åker man inte lika länge. Man kan inte använda de här dubbelhopps. Den här raketen som är dubbelhopp. Det är lite synd. Och där fick han en silverfisk. Den slår en lite och så får man poäng om man är den som äger silverfisken, kan man säga. Jag känner att det inte går så bra för mig. Jag måste trickshot lite. Hopp. Nu måste jag springa inåt. Nej, jävlar, han har hammare. Hammare står aslångt och man har det bara ganska kort tid. Blink blir man grön av om ni vill veta vem som har det kittet liksom. Det går väldigt dåligt. TNT, tack. Den högerklickar, man högerklickar ut alla saker tror jag faktiskt. Oj, där var det någon snubbe som brann förresten. Åh, om den där hammaren är så min, fuck you. Haha. Minus 1 poäng, de som har, de 2 personerna som har mest. De går vidare. Kommer att skrika. Del trots min hals. Den här tar jag gärna. Okej, skiter jag. Ha. Nej, du vill inte. Aj. Det känns som att skärmen flyger iväg när man blir runt slagen, men det är bara att jag är så reflexmässig av mig. Nu ska vi göra så här lite snyggt. Nej. Fast det är däremot jävligt snyggt. Nej. Ja, det är det visst. Ha. Jag kommer verkligen inte gå vidare. Men det åkte inte båda ut av den. Slog jag inte iväg honom typ aslångt nu. Och för fan vad bra pressure blades är på den här banan. Nej, 11 och 7. Då ligger jag inte bra till alltså. Det går nästan alltid att köra när servern blir typ aldrig full. Äpple gör så att alla ens stats går ner så att man får noll igen så att man inte alls åker lika långt när någon slår en. Man åker upp i procent så att man åker längre. När varje gång någon slår en så åker man upp lite i procent. Ah, fan. Det är väldigt upp och ner i det här spelet för folk är väldigt olika bra. Men om man går vidare från den här, från den här omgången så är jag på nu. Så är det första som går vidare till semifinal och sen är det final. Först är det 2 som går vidare, sen är det bara 1. Och till slut, jag tror det är 8 i finalen eller någonting. Da, så skulle bara klia mig på näsan, inte i. Nej, jag har fortfarande chansen och jag tar 11 kills här så. Då vinner jag det. Fiskespöt används för att dra folk till sig. Det är inte det här kitet man börjar med. Oj, det där var fan nästan snyggt. Jo, det var snyggt. Hopp.
procenten står ovanför och så ni ser den där på, till exempel han nu, han har 12%. Man får 6% av varje person verkar som. Där då. Skit i det då. Ja, men kom igen. Det känns som en ganska värdelös game. Ja, jag kan bara stå här och vara lite. Men lägg av. Woo! Girl, step it up, jag gillar faktiskt den banan. Jag tänker rösta ja på den. Eller ja, det är yes då. Jag kommer inte bli teleportad. Jag ser här att här ska det ha legat dynamit. Okej. Om det här är någonting som ni vill att jag eller Viktor eller vem som helst ska fortsätta med, säg gärna det i kommentarerna. Och så gör vi det. Det kommer antagligen komma upp två eller tre avsnitt till av det här, vad som än händer. Förutom om ni totalt sågar. Men här är första matchen. Det var som en liten teaser på Max Smash. Och hoppas ni njöt av det. Och gilla, kommentera, subscriba, prenumerera. Ja, ha det bra, hej då.